tips som kanske fungerar och rädda dig från en svår situation. Om du hamnar någon gång i en situation där du blir trakasserad. Någon säger fula ord mot dig, attackerar dig i tunnelbana, i buss. På grund av du har hijab till exempel. Eller av någon annan anledning. Rasism, islamofobi, extremism, galenskap, vad som helst. Och människor omkring dig, men de reagerar inte. Vilket är väldigt konstigt faktiskt. Man ska stoppa det som är orätt. Man ska inte låta det orätta fortsätta. Man ska rädda svaga människor. Vad har människor blivit nu? Tidigare har vi varit mycket villiga att förlora vår liv för att rädda en tjej eller rädda någon stackars människa. Nu vågar man inte ens öppna munnen och bryr sig inte. I alla fall, om du hamnar eller i sån situation, sätt direkt, eller du kan se, eller att du sitter i en ställe där du ser att en annan person blir mobbad eller trakasserad. Så direkt sätt på live på Facebook. Sätt live på Facebook och spela in allt. Låt alla människor se det. Det kommer faktiskt att ha sina konsekvenser och kanske den här människan som gör dumma saker slutar då. Men du ska göra först en bedömning också, en säkerhetsbedömning. Om du ser att någon är narkotikapåverkad eller har vapen, då ska du inte göra det förstås. Men i vanliga situationer där till exempel en kvinna bara attackerar en annan kvinna bara för att hon har hijab till exempel, då ska du inte låta det här fortsätta. Det är orätt. Och vi ska aldrig acceptera det som orätt mot alla människor, oavsett vad de får för hudfärg eller religion eller språk eller nationalitet. Orätt är orätt. Gör man orätt mot någon kommer det komma tillbaka till honom eller henne efter dagar, år, 10 år. Det går bara inte förlorat. Gör aldrig någonting orätt mot någon människa eller mot av Guds skapelse. Fridhälsningar till alla som har hört detta. Må Gud skydda er allihopa.